diagram blandat med lite procenträkning i uppgift 16. Vi har fått ett diagram här, ett linjediagram. På A står att artikeln står att antalet anmälda kidnappningar och hot har ökat med 179% mellan 2001 och 2010 i Sverige. Visa att det stämmer. 2010 så var det i Sverige 2471. År 2001 så var det 886. Och då tänker jag att vi räknar förändringsfaktor. Nya delat till det gamla. Delat i 886. 2,789. Och då är det alltså förändringsfaktor det här. Så att det här motsvarar ju 279%. Men 100% fanns ju från början, så det är det som är över 100%. Betyder att det har ökat med plus 179%. Alternativet är att man tar ökningen delat i det gamla. Men jag föredrar förändringsfaktor på B. Olivia påstår att diagrammet från tidningen är felaktigt. Det här diagrammet vill jag inte använda. Det ser ut som att det år 2001 var dubbelt så många kidnappningar och hot i Sverige som i Stockholm. Det stämmer ju inte. Nej. Då kollar vi. År 2001 har vi alltså 254, 886. Och jag kan inte mer än hålla med, därför att om vi tänker oss att vi har noll här nere, vilket man får anta om det inte står annat, så har vi noll här. Så om det då är 0 till 254 där, då borde det ju vara ungefär 500 någonstans här uppe, inte 886. Så att det som de har gjort här, det är ju att den här borde ju skjutas upp jättelångt, uppöver. De har ju inte samma skala. För man tänker sig att det kanske skulle vara 100, 200. Då borde det vara 300, 400, 500. Det stämmer ju inte alls. 6, 7, 880. Där uppe kanske 884 borde vara. Ungefär. Så det är det som är fel i diagrammet.